En unge. En kraft. Ett offer. En överraskning. En doktor. Ett tillstånd. En grupp. En bit. Ett skäl. En ära. En drink. Ett lik. En värld. Ett band. Ett besök. Ett papper. En farfar. En båt. Ett te. En framtid. En säng. En nåd. En makt. En ålder. Ett vin. Ett tal. En känsla. Ett pris. Ett ansvar. En broder. En översättning. En skillnad. En orsak. En kusin. En ledare. En hjälte. Ett exempel. En smärta. Ett öde. En leda. Ett sjukhus. En hjärna. Ett svin. Ett hål. Ett farväl. En lärare. En form. Ett förhållande. Ett monster. En sekund.
Ett bröllop. En fisk. En häst. En dam. Ett slag. Ett företag. En medicin. Ett minne. Ett hotell. En kyss. En hora. Ett bett. Ett tryck. En gåva. En kar. En styrka. En text. En strid. En klass. En affär. Ett lov. En procent. En sanning. Ett förslag. En miljon. Ett ägg. Ett självmord. En frihet. En position. En skola. En soldat. En hustru. Ett äktenskap. En karriär. En situation. Ett område. En present. En dörr. Ett kött. En mun. En mormor. En mil. Ett ljud. En fars. Ett tillfälle. Ett hot. En dörr. Ett träd. Ett bord. En nytta.